God morgon alla glada och välkomna till en speedbild på The Sims Queens lilla YouTube-kanal som är döpt till olika packs och budget. Det här är en sim som ska likna mig lite grann som har fått ett skal. Och nu har jag och min dotter lite roligt tillsammans så vi kör ett paket och en summa vid varje rum. Alltså olika paket och olika summor. Vi har slumpat mellan 1000 kronor och 12,500 kronor. Och sen alla packs. Inte kits, men packs. Både stuff och game och expansion packs. Som ni kan se så har vi fått Magins rike till utsidan på huset. Och vi fick 6156 simdaler. Det är ju därför jag har min lilla sim utanför huset. För att kunna sätta en ny summa pengar vid varje nytt rum. Det som är lite tråkigt här är att trots summan pengar så kan jag inte göra någon riktig trädgård. För Magins rike kommer inte med träd eller blommor eller stenar eller någonting alls. Så jag funderar på att kunna ta ett nytt paket till trädgården på slutet sen. Det här huset består av två våningar. Och i det här avsnittet så kommer vi bara göra den nedre våningen. Vi kommer alltså att slumpa mellan packs och summor vid varje rum. Om det är ett rum som till exempel ett badrum eller någonting sånt. För att det ska bli spelbart. Om det packet man får inte riktigt har väsentliga saker som en spis eller en toalett eller någonting sånt så kommer vi att använda baspaketet men bara för det absoluta nödvändigaste. Nu så trycker vi på en knapp för hallen och får fitnesspaketet och 8481 simdaler. Och jag vet att fitness kommer med tapeter. Så det finns inte så stort urval på tapeter här. Men det blir lite bastukänsla, känner jag. Det finns inte så mycket saker som skulle passa i en sån här tunn, smal hall i det här fitnesspaketet. Det är ju mest saker som man tränar med. Och lite lampor och sånt. Det är inte något stort pack det där fitness överhuvudtaget. Så det passar ju att det kommer till ett sånt här litet rum. Men nu har vi fått dit både väggar, golv och lampor. En liten matta, det fanns det. Och en liten större matta att ha bakom trappen. Man kan ju inte belamra den här ytan speciellt mycket för att då kan simmarna inte komma fram. Så det är bra att det blev ett litet pack. Men lite grönska vill jag ha där. Men de där blommorna är väl egentligen tänkta att vara utomhus. Men man tager vad man haver i en sån här utmaning. Nej, det får inte plats med hallbord eller någonting sånt överhuvudtaget. Det får bli lite mer tavlor. För det måste ju också samtidigt finnas en dörr som går in till köket och en dörr till vardagsrummet. Eller ja, jag skulle ju helst vilja ha valv. Men nu var hallen klar så att vi hoppar vidare till badrummet och fick Strangerville. 7315 kronor och jag vet ju att Strangerville inte har toalett eller handfat. Men de har snygga dörrar. De har spelets snyggaste dörrar. Det vet jag i alla fall. Så då tar vi bara det absolut enklaste i baspaketet för att få det funktionellt. Men ett badkar vet jag att Strangerville har. Kombinerad dusch och badkar. Som ser fruktansvärt ut. Men ja, så får det vara helt enkelt. Och lampor finns det i Strangerville också. Och jag tar de där lite industriella och hänger upp på väggarna. Jag vill att det ska synas att det är Strangerville-paketet. Och den där mattan är faktiskt en av mina favoritmattor. Men jag fick ju ta och krympa den lite. Och så måste jag ha en toarulle. Det bara måste man ha.
Så då fick det vara det. Även ifall den kom från baspaketet. Nu klickar vi och får fram high school-paketet till vårt vardagsrum. Och bara 2210 simdaler. Inte så mycket att hänga i julgranen. Men det finns ju i alla fall en dörr, även om jag hade uppskattat att ha ett valv in hit. Men finns det dörrar, så finns det. Då används det. Och det finns ju också golv. Så jag tycker det ser ut som kakel, och det är kakel. Kanske inget jag skulle haft i ett vardagsrum. Men nu är den här utmaningen sån att man tar det man har. Och här finns det ju diverse gardiner. Men vi får börja med väsentligheterna. En soffa. Och det här paketet har urgulliga soffor och urgulliga bokhyllor. För det måste man i alla fall ha i ett vardagsrum. Bokhyllor är ett måste. Jag älskar att läsa. Så det måste finnas det. Och det fanns ett sött litet sidobord, men det fanns ingen tv. Och vi har ju så ynka lite pengar kvar. Så vi tog en sån här pytteliten pingvin-tv från baspaketet. Och sen sätter jag in bord och stolar ifrån high school-paketet nu. För att jag vet ju inte vad vi får för pack i köket. Så det kanske inte finns någon matplats i det paketet. Och det här kan man ju i så fall, om det finns matplats i det paketet vi får nästa gång, så kan man ju ha det här som ett litet studierum. Man kan sitta där vid bordet och kanske spela på spel eller göra läxor eller jobba eller något. Det är alltid bra med utrymme. Men nu hittar vi andra saker som tillhör det här korrekta paketet. Både mattor och ett vardagsrumsbord och lampor och lite prydnad på väggarna. Och jag vet att det finns blommor i det här packet. Inte så mycket. Och de är väl mest för utomhusbruk. Men det här rummet är ganska stort, så vi behöver fylla ut det lite grann. Ja, de här gardinerna finns ju, men de passar ju inte så bra. Nåja, då låter vi det komma in ljus genom fönstren. Nu så rullar vi för det sista rummet och får 10 992 simdaler och stadsliv. Och där finns det både golv och tapeter och kök och allt möjligt, det vet jag. Så det var ett bra paket. Det finns ju de här slitna, skitiga tapeterna. Så finns det ju golv också. Och det finns dörrar. Och nu tänker jag att jag vill försöka släppa in lite ljus i den här hallen. Och då kanske jag ska ta en sån här stor glasdörr bara för att spejsa till det. Jag vet att det finns små vanliga dörrar också. Men jag skulle ju helst vilja ha valv. Och det där är väl så lite valv det går att bli. Så vi tar en sån. Och så finns det ju de här slitna köksmöblemangen här inne. Både kylen och spisen och bänkarna. Och vi fick ju så mycket pengar, så då tycker jag att vi lyxar till med en sån där soptunna som ger oss pengar när vi använder den. Vi ändrar lite layouten på köket. För att här vet jag ju att det finns köksöar, köksösbitar. Så det funkar ju fint. Och så lite överskåp. Men jag vet inte, ja, det där långa skåpet som jag tar där. Jag är inte så förtjust i det. Undrar om man kan dra ner det så att det blir lika långt som de andra. Jag kommer nog att ändra på det sen, tror jag. Ja, vi får se. Jag gör det i alla fall inte i videon. Och då flyttade vi på soptunnan. Och tyvärr så har inte Stadsliv några barstolar. Så då tar jag några som jag tyckte matchade oerhört fint ifrån baspaketet. Och så ser jag att de har ju ett handfat i Stadsliv. Och då får jag byta ut det. För finns det så ska det användas. Och så går vi in och tittar om det finns någonting man kan använda som lite pynt på bänkarna ifrån Stadsliv. Det finns ju i alla fall helt klart inte mina kokböcker som jag alltid använder. För de kommer ifrån Cool Kitchen. Ja, sådana här små paljettgardiner finns ju. Och det ser ju inte riktigt klokt ut. Men då får man väl använda det då. Vill ju ha någonting att sätta upp på väggarna. Men har inte det här packet de här söta tavlorna? Jo, med den där blåa dörren på och allt. Fast lite blommor kan vi gå till först. Någonting som pyntar upp alla de här bänkytorna.
Och den där är väl, ser nästan ut som en blomlåda. Men jag sätter upp den på väggen. Och så kan vi låtsas att det är örter eller någonting i den. Ja, någon blomma mitt där på köksön. Ja, de har ju de här söta små ljusstakarna i glas. Och så den där coola vägglampan. Den är lite spejsad tycker jag. Den gillar jag också. Och så just precis, de har de här fina tavlorna också. Ja, nu är det bara lite mer pynt på väggarna här nere. Och sen så är vi klara med nedervåningen. Och så kommer övervåningen som jag sa i nästa avsnitt. Så jag vill bara önska er en fantastisk tisdag och hoppas att ni mår bra allesammans och att vi ses i nästa lilla video i den här utmaningen. Tack och hej ifrån mig. Ha det nu gott.